Tjena. Ja, allt är belåtenhet. Ja, absolut. Jag tror Linda skulle vilja ha lite fler galgar bara, men det är väl sånt som alla tjejer önskar sig. Ja. Ja, vad de önskar sig, det hänger väl på en spik i himlen. Ja. Du, jag tänkte ta en promenad och se mig omkring lite. Vad äter man bäst här? Ja, lilla hunden tror jag. Lilla hunden? Ja, jag äter ju hemma. Jaha, frugans smärtfil. Ja, hon gick ditåt. Linda, ja, hon ska lite camping. Hon träffar Marcello på skaderegleringen. Hon är kär i honom. Oj då. Vad är tråkigt? Alltså, nej, nej. Vi är inte gifta. Vi är kollegor bara. Jaha. Lilla hunden, sa du?